Arena. Och det var mycket AIK inledningsvis i den här. Tar ner honom. Frispark från Saletros, men utanför. Ja, rätt så bra träff ändå, bra fart, men han har full kontroll på den Edgard. Anton Saletros, lagkapten i hemmalaget i den här matchen. Han var en av huvudpersonerna också, även om han inte var direkt inblandad i den. Och för att få den här extra tiden så passar han tunnel på Gragqvist och sätter in den i hörnet. Det där är en väldigt... Flera fina lägen. Här till exempel Siktorsson, helt fri med debuterande... Gragqvist där. Och så väntar han bara på precis rätt tillfälle, stoppar i den. Obasi. Jättefint avslut. Både mål och assist ifrån Obasi.